jävligt alkohol, men inte destillerad, det är jävligt alkohol. Nej, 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 det är inte destillerad alkohol, det är inte destillerad alkohol. Så det är mer eller mindre en sån typ? Ja, absolut. Ja, men det skulle bli så här 25 plus. Ja, men det kan vara värt det. Kommuniceras ihop tycker jag. Stöttar ut sitt innerver eller något sånt. Jag skulle vilja som... Det är så snyggt. De är ingen. De är ingen. Det är det här är ju tveklöst stjärnan. Alltså det är tveklöst stjärnan. Ja, men bara presentationen. Liksom, det, vi har knappt fått någon mat. Men man känner redan att det här är ju på riktigt. Och kolla hantverk. Allting inställt från alla. Två. Och så befriad från gummihandskar. Ja, exakt. Ja. Som okay. Hatar varandra. Och jag är sådär liksom, ja man kan tycka illa om någon. Bara. Men då fick jag ett samtal en dag bara såhär. Lyfte på luren bara såhär. Hallå, man är inte alla jag. Precis, det var det. Jävlar. Har vi stånd? Ja. Ja. Jag har riktigt den där barbersvajet. Är det den barbersvajet? Det är bra tycker jag. Det gillar jag. Okej. Han bygger upp fisken. Så. Vad är det? Otolo? Tjutolo? Akan. Nej. Det där var på riktigt alltså. Sensei Gakusei. Vi är studenter och han är lärare. Ja, verkligen. På japanska. Det var ju. Checka in. Wow.
Men vet du vad det är? Det är det som är Nama Genshu. Genshu är ospelt. Det är 18% det är den här var det. Man har gjort alltså, det på skidgym. Så har man, vet du, det som är kvar i revbenen liksom, man skakar ut. Det ligger mycket kött i mellan benen. Då sitter de ofta pensionärer och bara så här river ur det. Och det är det du får i gunkan. Man. Det är så här negitoro. Så, va? Alltså när du kör gunkan negitoro, då kör du så här, du skrapar ur köttet och hackar det så här då. Va? Och sen så kör du det tillsammans med lite lite alltså, lite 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 lite. Det är så skrapar ut mellan revbenen på ja. Jag har massor av bilder som jag kan visa här. Alltså. Det var rätt mängd alla på en gång, eller hur? Ska vi göra det? Ja, han har gjort det här x antal miljoner gånger. Då har han något exakt på vad som gör oss. Där måste man pröva. Kolla nu på när han lägger den där rullen, när han gör, kolla. Så, det, fan, det där ser äckligt alltså. Det är... Han dör. Pank. Hur svårt ska det vara? Ja, exakt. Ursäkta grabbar, vad är problemet?